För mig i alla fall så kan tyget prata så mycket jämfört med papper, som när jag tecknar liksom, så har ju tyget ett liv. Det behöver bara vara en liten vikning på tyget. Då triggas jag igång. Då börjar jag se bilder i tyget. Hjärtligt välkomna Britta Marakatlaba och Åsa Schagerström till Stockholms internationella seriefestival. Jag heter Patrik Schylström och har den stora äran att få prata med er om era bilder, era berättelser. Och jag tänkte utgå ifrån dels broderade berättelser där dina bilder, Britta Marakatlaba, finns med, och Urmoden, det senaste seriealbumet av dig, Åsa Schagerström. Hjärtligt välkomna Britta och Åsa. Tack. Tack ska du ha. Tack för inbjudan. Jo, men helt underbart att ni är här. Och jag tänkte bara att vi kan börja någonstans med hur de här berättelserna har kommit till och hur ni jobbar när ni gör era berättelser. Och jag tänkte, då är jag lite nyfiken på, för jag har förstått till exempel när det gäller dig, Britta Marakatlaba, att du har att det hände någonting när du började brodera, att det var någonstans att det lossnade på något sätt, ditt berättande eller så. Stämmer det? Ja, det kan man väl säga, för att jag sökte ju det här sättet hur jag skulle få fram de här bilderna under en jättelång tid, för jag hade ju bilderna inom mig. Så att jag kan ju säga så här att jag egentligen började teckna redan när jag var barn. Alltså olika små fragment av berättelser, vad jag gjorde och vad som hände dagligen. Och sen är jag ju också uppvuxen i en muntlig berättartradition. Så att jag har ju haft berättandet från vaggan, höll jag på att säga. Men det är klart att det lossnade ju när jag fann fram till innanför det textila. För det var ju innanför det textila jag ville jobba. Men när jag väl kom på att broderi är ju ett jättefint sätt att jobba med berättande bilder. Och då lossnade det när jag höll på att färgade in tunna garner. Exakt, då gör jag som målaren gör, att jag målar med tyger eller garner och olika sorters garner på olika sorters linnestruktur. Så började det. Och jag läste någonstans, jag tror att det var i efterordet i broderade berättelser, att du färgar själv dina garner. Jag färgar själv allt så långt som möjligt. Och sen, jag har så här infärgningsdagar. Alltså jag kan stå och färga en hel dag. Och sen färgar jag tills färgbadet är så pass utfärgad. Så då får jag allt från det mörkaste till det ljusaste, låt oss säga, innanför det blåa. Så att jag gör så här bank av infärgade garner och tyger. Vad är det som händer då när du så att säga målar med ett stygn istället? För det blir ju en annan sak, tänker jag, än om du målar med pensel. Så det som händer är ju att jag hinner ju tänka. För det här är ju långsamhetens estetik. Så att brodera en bild tar ju evigheter. Men det är klart, om jag säger så här, då när jag startade 78 när jag gick ut HDK, då jobbade jag med väldigt oerhört täta stygn. Men det är klart att allting förändras ju rent hantverksmässigt. Men det som jag kom på var att jag hann till eftertanke. För där hinner man liksom att tänka, lägger jag stygnet så blir det ju ett helt annat uttryck. Och målar du med akvarell, allting går ju så fort. Det kan ju hända så mycket bara på en sekund. Vilket det inte hinner hända när jag lägger stygnen dit. Nej. Men det är klart att när du jobbar med stygn, visst, du kan ju också göra fel. Du kan ju också tänka så här att jag kanske skulle ha lagt det på ett annorlunda sätt. Men jag har än idag under de här 40 åren som jag har hållit på och jobbat med stygn. Jag har aldrig tagit upp någon stygn som jag ansett har legat fel. Utan det har jag bara jobbat på, jag har modellerat på. Ungefär som en målare gör. En målare som jobbar med oljefärg målar ju bara på. Så jobbar jag också när jag
broderar, då fortsätter jag och bara modellerar på. Då får jag en väldigt fin struktur. Jag skulle vilja fråga dig då, Åsa, för att du har ju tidigare i några av dina senaste seriealbum så har ju omslagen varit broderade. Bland annat deras ryggar luktade så gott. Ja. Ja. Och, men mig veterligen bara omslagen. Men det här är första gången som du broderar en hel bok. Vad är det som gjorde att du vill gå in på och jobba med broderi? För jag tycker att det händer någonting i berättelsen också. Ja, men alltså jag har, när jag lyssnar här på när Britta pratat för mig, jag kommer ihåg när jag var barn, jag har inga minnen av att jag tecknade som barn, utan jag har alltid hållit på med textil. Alltid. Jag har verkligen så här starka minnen av att det är det som jag tycker om att göra. Jag har minnen av att jag sitter vid symaskinen eller stickar eller broderar och sådär. För många av mina serietecknarkollegor säger att de har tecknat hela sitt liv, men jag har liksom inga minnen av att jag har tecknat så mycket, utan att jag mer har hållit på med textil. Så textil är liksom någonting som har fått med mig hela mitt liv, och sen så kom ju det här serietecknandet in senare i mitt liv, alltså när jag var drygt 20 liksom. Och sen upptäckte jag ju att det var ett väldigt bra sätt för mig att uttrycka mig och berätta och liksom sådär. Men nu så när jag har ju gjort 10 serier, alltså tecknade serieböcker, så jag har ju alltid kommit tillbaka till textil och gjort bilder och omslag och sådär. Nu kände jag att det var verkligen det, jag kan inte förklara, för det är många, de här bilderna ur urmoden nu, de har ju, många har ju, är ju gamla bilder som, alltså jag håller ju alltid på med textil på något vis parallellt, och jag måste alltid ha någonting i händerna liksom. Så många av de här bilderna har jag ju inte gjort precis nu, utan det är äldre bilder, och den här figuren, urmoden, hon har liksom funnit, jag har broderat henne jättelänge. Den äldsta bilden är nog 15 år eller någonting, men då visste jag inte att det var just urmoden, utan det var bara en figur. Sen blev det en bok av det här, och skillnaden för mig är ju nu att vi har dragit ner jättemycket på texten och låta bilden betala. Och när jag gör mina seriealbum, då kommer alltid texten först, kan man säga. Jag jobbar med ett manus först, och först är det bara textmanus, så kanske någon bild sådär som stöd. Men det är liksom texten som jag jobbar först med, och att det ska bli med dialogen, och liksom jag vet när jag börjar teckna hur berättelsen ska sluta. Men med textilen så har jag mer då lät jag bilden komma först. Och sen har jag liksom mer låtit texten komma efteråt och verkligen skalat ner. Det var därför det var viktigt för mig också att all text skulle vara broderad, för då gör man ingen onödig text för att det tar så lång tid. Alltså det är väldigt stor skillnad på att brodera ett ord än att skriva ett ord. Det påminner mig om stenhuggeri. Jag tänker på alla de här gamla runskrifterna. Ja, men exakt. Det är ju lite där kunde man inte heller skriva så långa historier. Men jag tänkte, det blir ju nästan poesi då också, när det inte blir så långa meningar. Ja, det blir ju ett annat slags andra slags meningar än vad jag gör när jag är. Jag var ju lite trött på mitt sätt att berätta, liksom, kände jag också som serietecknare, och ville hitta nya sätt att uttrycka mig på, helt enkelt. Med anledning av det som Britta sa tidigare, det här med att hon täcker över och låter övertäckandet få synas och vara liksom, eller man täcker över, och det är inte så mycket med det. Det gör ju du också i boken. Man ser till och med text som övertext. Jag tycker i alla fall att man blir lite nyfiken på vad som stod där under från början, och det ger en extra dimension till hela berättelsen också när du täcker över. Ja, men exakt. Det kände jag verkligen igen när Britta berättade att inte det här att hålla på och sprätta och liksom så här, utan låta det måla över med ny textil och
Och låta det vara del av berättelsen. När jag läser era bilder, era berättelser, så läser jag inte dem snabbt. Det går inte att läsa dem snabbt, vilket jag tycker känns jätteskönt. Och nu menar jag ingenting värderande i långsamhet, för jag tycker det blir också att man fokuserar på ett annat sätt på era bilder. Är det någonting som ni har fått höra från läsarna? Har ni fått reaktioner på ert sätt att berätta? Om jag svarar på det där så hör jag ständigt så här att och jag har stått och sett på dina bilder. Och varenda gång jag går förbi, om det är någonting som hänger offentligt, då upptäcker jag nya berättelser i berättelsen. Oj. Och det är faktiskt väldigt bra, för att då har man uppnått till det man tänker. Min tanke är också så här att man jobbar med textil, har det gått 100 år och kanske det är en person som måste ta hand om den här berättelsen och försöka då att reparera den. Så brukar jag tänka, när de sprättar upp så ser de en annan berättelse under. Vad händer då med bilden? Vad är det för tankar som dyker upp för den som betraktar bilden? Så det är faktiskt en väldigt spännande tanke också. Att det finns så många bakomliggande berättelser också i en bild. Det blir lätt att jag jämför här nu med mina serier, men för då är jag ju mer, då blir det mer att jag har en ganska förklarande ton där, att jag förklarar ganska, det är viktigt för mig att förklara tydligt berättelsen, och alltså, jag vill vara tydlig i mina serier. Medan här då så är det ju mer, det blir ju mer öppet för egna, alltså det kan ju bli i mina serier också att man kan tolka dem, herregud, men alltså här är det ju ännu mer att man kan tolka dem på ett olika sätt. Och men det var intressant det du sa, att det tar lång tid att läsa, även fast det sådär att det är lite, och det är ju, det tror jag, men att man stannar, man fastnar i de här små stygnen på något vis, och man kan nog tolka det, bilderna på andra sätt kanske när det är broderat än när det är svartvita teckningar liksom. Så, ja. Det känns som att man kan lita på bilden, att man inte behöver luta sig så mycket på texten. Ja, det är sant. Man kan nog luta sig mer mot bilden. Ja, det är sant. Jag tänker din berättelse, Åsa, Urmoden. Jag kom på det idag, att man skulle kunna kalla det för en skapelseberättelse mer eller mindre. Att det är en människa som skapar sig själv för att hon saknar rötter. Kan du berätta lite grann om vad den handlar om? Den handlar om ensamhet, men att en styrka, hitta sin egen styrka i att det inte har någonting att luta sig mot, utan man får vara sin egen rot och liksom skapa sina egna rötter. Jag tänker på omslaget, alltså ser en bild där man ser urmoden. Jag ser det som någonting som strömmar, eller det kan vara en trästam eller radiobrus eller någonting som bara forsar där genom och i urmoden. Jag tittar ju också på det här med en stam. Alltså det är ju nästan, för mig är det en björkstam, och då tänker man på det, vad är en stam? Alltså det är ur stam. Ja, exakt. Därifrån föds ju en massa, det går ju en massa förgreningar åt alla håll. Och då startar det väl med urmoden. Och sen urmoden är ju den som lämnar efter sig spår. Olika grenar. Så man tänker liksom att det här kan ju liksom förgrena sig i det oändliga. För ingenting tar ju slut med att hon försvinner ur jordelivet, utan hon lämnar ju också spår efter sig som byggs vidare till andra, så generationer efter henne som kommer. Så jag tänker på det här med generationer bakåt och sen framåt också. Jag är glad att du säger det här, att det finns någonting som växer vidare, för att om jag på något sätt har framhållit Urmoden som en väldigt sorgsen bok, så den är sorgsen. Det finns en sorgsen grundton i den, men det finns också förtröstan i den. Jag har ju jättesvårt att förklara vad den här boken handlar om, Urmoden, just för att jag gjorde den ur ett state of mind, så här, att jag var väldigt trött på att förklara saker. och då brukar jag säga så här, att när jag får frågor, vem är Urmoden, vad kommer den här historien, så här, då brukar jag säga så här, att om man vill om man vill förstå den här boken,
då kan man läsa till exempel Deras ryggar luktade så gott, den boken vi pratar om. Alltså för där får man en mer vardagsrealistisk berättelse liksom sådär. Och det här är ju som en berättat fast på ett annat sätt om man säger så. Ja. Så om man vill ha kanske om hur man går vidare. Ja, precis. Precis. Jag tycker ju inte den här boken är så sorglig, men det är ju... Och som en kommentar där så måste jag säga att det finns ju också humor i boken också. Kanske ingen sån här flabbhumor, men jag är inte så förtjust i sån heller. Men jag tänker någonstans att jag tolkar i alla fall in det här när någon säger till urmodern att vi trodde du var en älg. Det är en väldigt fin och stark bild. Men samtidigt så jag småskrattar lite också. Ja, men det är okej. Ja, men det var ju roligt. Ja. Jag tänkte på Britta, dina berättelser, de har ju också humor. Stallos-VM och befrielse tänker jag på till exempel. Och Stallos-VM tycker jag är jättespännande. Och jag tänkte, kan du berätta lite grann vad Stallos är för någonting? För det kanske inte alla som lyssnar här nu vet vad det är för något. Nu är det ju så här att Stallo, det är ju en figur som figurerar i samiska berättelser. Och det är ju sagor för barn. Så egentligen, så alla de här sagorna som jag växte upp med, Stallo var ju egentligen skrämmande, men samtidigt, han var ju väldigt dum också. Han var inte det minsta smart. Men han var ju den här som alltid var på jakt efter barn speciellt. Men barnen, de var ju så pass klipska som kunde liksom lura honom. Så det där handlade väldigt mycket om att Stallo kom. Men de här berättelserna gick egentligen ut på att man skulle lära barn att hjälpa till hemma. Så att en berättelse går ut på att om inte du städar utanför din boning på julafton, då kommer Stallo med sin ride. Och jag valde då att göra Stallo att han kom med en råttride istället för ren. Och sen har jag liksom tänkt så här att okej, Stallo gör som vi människor gör. Vissa tävlar med hästar och andra med renar. Och vad har han att tillgå? Råttor, det är ju hans värld. Så att då tämjer han råttor och då tävlar han med dem. Så då blir det Stallos VM. Så där gör du ibland, eller säger lite oförsiktigt att det är någonting som är här och nu, som till exempel VM som är en ganska modern företeelse. Och på en del av dina bilder så finns det här moderna sida vid sida med någonting som är uråldrigt, någonting som finns både i myten och... Ja, de här mytiska berättelserna och också sagor och sägner. Och det är samma med befrielse också, för att där har jag också tagit med humor att vad händer när man är uppe och åker skidor i fjällvärlden? Då har man ju hela den här fjällvärlden att tillgå till. För det kan man ju se även på våra samiska barn, att om man är ute med dem och säger jag blev så kissnödig, var kan jag kissa? Men vi har ju hela den här, men se till att du inte lämnar efter dig papper och sånt, utan det måste man plocka med sig. Så att samtidigt lär man ju också dem att ta hand om, tänka på naturen. Just. Så därför tänker jag, jag blev befriad när jag äntligen kunde liksom kissa eller vad jag nu gjorde. Så då kommer ju den här humorn in som även, det är ju väldigt naturligt. Alla gör ju det, alla gör ju sina behov. Men vad händer om man gör det i stora naturen? Alltså då, vem som helst kan ju se mig. Utsattheten finns ju också där när hon sitter där. Ja, i och med att det är tomma vidder, att det är stora öppna vidder som öppnar sig. Vem som helst kan ju komma bakom henne. Att hon är samtidigt utsatt, samtidigt som det är humor, men samtidigt som det är ju nödvändigt ont. Och allt det där ska ju rymmas i den bilden. Ja. Jag tänkte, Åsas senaste seriealbum heter Urmoden, och du har också tecknat, Britta, du har också tecknat urmödrar på en av dina bilder. Ja. Alltså vilka är urmödrarna i den bilden? Jag har ju väldigt mycket urmödrar eftersom jag har vuxit upp med den här berättelserna, samisk mytologi, och där har vi väldigt Matarako heter det på samiska. Och urmoden är ju den som basar över de här 3 gudinnorna som vi har. I samisk mytologi har vi inte manliga gudar, utan vi har bara kvinnliga gudinnor, och benämning på stjärnor och himlavalvet, det är också väldigt mycket kvinnliga, så att solen är ju himmelens drottning bland annat. Och
i alla fall urmodern Matarak, och hon basar över, det är hon som delar med sig av sin klokskap till de här gudinnorna, hur de bör bete sig för att föra vidare den här klokskapen till generationer som kommer efter dem. Och den här bilden som jag tänker på som heter urmödrar, då är det bilden är som en oval. Den här ovala, det handlar om samiska trumman som har en oval form men som symboliserar solen. Och i samisk mytologi då har vi berättelser på den här världen som vi tre befinner oss i. Och sen har vi den undre världen där alla de här underjordiska huserar. Och sen har vi ovanför oss där allt annat försiggår. Så i den samiska mytologin då har vi ovanför våra huvuden och denna jord och under världen. Så att det är de som finns i den samiska berättandet och mytologi. Och när vi ändå pratar om mytologi så tycker jag att det finns mytologiska element i urmoden också. Jag tänker på till exempel hur djur får vara med och representera känslor och tankar. Ja. Som till exempel, jag tror urmoden säger vid något tillfälle att hon inte vill vara hund igen. Och vid ett annat tillfälle så finns det ett lejon som dessutom är väldigt färggrant och varmt bredvid den här svartvita urmoden. Det har kommit mer med ålder för mig och det här med djuren och alltså där jag är uppväxt på landet och det var ganska så här, djur var bara ett bruksföremål, alltså att det var någonting, och det var inte som jag upplevde, det var liksom inte något kärleksfullt egentligen med djuren, utan det var mer som, det var ganska hård miljö mot djur. De skulle skjutas eller slaktas eller alltså och sådär, och katter de skulle jaga möss, och hundar de skulle vara bra jakthundar, och det var liksom inte det här, så det är lite det jag har växt upp med, det lite hårda som jag kan se idag då, men det var ju det jag växte upp med, så jag visste ju ingenting annat. Så, men nu när jag är äldre och då har egna djur, om man säger, skaffat egna djur med min nya familj, och liksom den här kärleken som jag kan känna inför katter och även alla djur, liksom att jag har kunnat hitta kärleken till djur faktiskt, som jag inte har gjort, som jag inte riktigt fick som barn. Det kom med många djur i den här berättelsen, och jag vet, och det är verkligen så här bara intuitivt. Det var liksom inget direkt jag tänkte på, utan det har bara blivit så, som den här älgen också. Som dyker upp. Ja, men att för det är någonting som har växt, som jag har tänkt jättemycket på, liksom vad som skiljer min känsla för djur nu mot när jag var barn, och varför det är så där. Så att de här djuren, de dyker upp nu i mina bilder nu. Mer och mer? Ja, mer och mer, ja, precis. Och så finns den här öppenheten också i ditt tecknande, att du till och med lämnar ute någonting när jag tror texten säger någonting i stil med att allting kan man inte beskriva, någonting som man inte har, och så ser man urmoden hålla någonting, och vi kan ju förstå vad det är, så kan vi misstänka vad det är som hon håller, men det syns inte någonting för du har lämnat det vitt i famnen och så. Det där tycker jag är jättespännande. Jag tycker du lämnar mycket till läsaren. Jag gillar det, att vara medskapande som läsare. Ja, bra. Ja. Nej, men precis, och det är det jag gillar med textil också. Alltså, att arbeta i textil, att tyget kan prata så mycket som man kan utnyttja. Och det läste jag om när jag läste din bok också, Britta, att just att du låter tyget få styra. Jag kommer inte ihåg exakt hur du skrev, men alltså att man låter tyget ta en med i berättelsen, och det kände jag, till exempel den bilden, att låta den här tomheten, liksom att låta tyget bara prata där liksom, så på något vis, på ett, så att även om det är en ganska tom bild så är den ändå
fylld på något vis. Eftersom jag har vuxit upp med den muntliga berättandet, vi hade inte bilderböcker, eller hade, men jag tyckte om att lyssna på berättelser, för då fick jag min egen bildvärld kom in. Då började jag se en massa bilder som bara ungefär som en film som spolades fram. Och det är samma sak här, för jag tror det är liksom ett arv då, att man ser de här figurerna på tyget utan att de finns där. Jag tänkte det är spännande som du säger, att du inte skissar utan att det fortsätter intuitivt. Hur gör du, Åsa, nu? Till exempel med urmoden. Hade du skisser som underlag, eller hur jobbar du fram bilderna i den? Ja, det är lite olika bild. För en del är liksom inte skissade, men en del är skissade, då fick jag en bild på vad jag ville göra i huvudet. och då skissade jag upp den och sen förde jag över, alltså när jag ville ha en specifik bild liksom, som jag så här, då förde jag över den med ljusbord som så här. Men en del bilder är liksom som sagt det kan vara gamla bilder som jag gjort för länge sedan som jag inte visste vad det skulle bli då, och så blev det den skulle visst vara med här, och jag har liksom, det kan vara någon bild och sen har jag vänt på den och börjat brodera på andra, alltså så här liksom, så att det är lite olika, men en del av dem har jag gissat. Och texten i början så skissade jag upp först hur jag skulle texta, men sen så ju mer jag använder den här texten, ju mer jag broderar de här bokstäverna, då fick jag liksom som ett typsnitt, eller vad man ska säga, även för broderat, så att till slut så behövde jag inte, så kunde jag liksom bara brodera texten liksom, som att jag skrev ungefär som en handstil liksom. Är det något som har kommenterat det, att när du fått någon läsare som har hört av sig kring urmoden, kring den här berättelsen och det här? Jag har fått olika jättefina reaktioner faktiskt från människor, och väldigt privata reaktioner, så att jag kan liksom inte, alltså många berättar väldigt privata grejer och sådär. Det är väldigt fint liksom att det väcker någonting i dem själva liksom sådär. Och det får jag med mina serier också sådär liksom, så att men här är väldigt, och just att det handlar mycket om moderskap också, då blir det väldigt privata eller så här personliga berättelser som det väcker mycket känslor med moderskap och sådär. Om jag håller kvar lite grann vid djuren ett tag, så tänkte jag tänkte Britta på den här som du har med kråkorna. Kan du berätta lite grann om verket Kråkorna? Ja. Jag har ju berättat tidigare att jag växte upp med berättandet, och sen hade jag en mor som var väldigt duktig på att, jag vet inte om det var omedvetet, att hon la in politisk kontext inom vissa djur, fåglar, och i detta fallet då kråkorna, som hon ansåg vara, kråkorna beter sig som överheten. Slänger du ut någonting, så garanterat när du vänder ryggen till och tittar dit igen, så finns inte den här maten som du har slängt ut, den finns inte kvar. För de rensar allting. Och överheten är ju så här, då överheten kontra kråkorna, de hackar ju aldrig varandras ögon, utan de går ju på de som ligger, de mindre. Och i detta fallet så var det så här att det som hände uppe i Nordnorge då med Alta, man skulle dämma älven. Och sen skickade norska staten 600 poliser upp till Alta, stilla Alta då, för att rensa demonstranterna. Och när jag såg de här poliserna, hur de kom i svarta led, då kände jag, nej men det här är ju mammas berättelse om kråkorna. Du var där alltså? Du var där på plats? Jag var ju där, jag stod på barrikaderna, jag var där. Och då kände jag, ja men det är exakt det här. Nu sker det, hennes berättelse blev så stark för mig. Och då växte kråkorna fram, och jag brukar ju vara väl lite långsam i mitt sätt. Om jag får en idé idag så kanske det tar 10 år innan jag realiserar det där. Men då 1981 så kände jag, det händer nu, och nu måste jag vara väldigt snabb och göra den här bilden, för det är ju väldigt centralt nu det som har skett gentemot oss som verkligen försöker att värna om vår natur och vattendrag
Och då kom kråkorna till. Men kråkorna har ju 40 år efteråt så lever den, 81 är väl 40 år sedan. Den lever faktiskt fortfarande så att den delas ju på sociala medier och så märker att andra urfolkskonstnärer har ju blivit väldigt inspirerade av kråkorna. Så de har ju nu det här med Standing Rock i USA. Där märker jag att en urfolkskonstnär gjorde kråkorna men på ett annat sätt. Då handlade det om caterpillar som kom och körde över deras marker. För deras heliga mark och precis där man håller på och gräver. Så att jag tycker liksom att man kan göra utifrån den inspirationen göra en egen tolkning av bilderna. Och den bilden som jag såg, den var väldigt speciell och väldigt tilltalande bild. Alltså. Jag tänker det blir nästan som en bild av det som du gör i dina bilder. Att det personliga är det politiska. Att det är inte så långt mellanrum mellan det som är personligt och det som är politiskt. Och helt osökt så tänker jag på dina berättelser också, Åsa, som till exempel tidigare deras ryggar luktade så gott och så. Men det är om saker som inte pratas om och som vi kanske skulle prata om mer. Alltså stigma i samhället som vi behöver lyfta fram i ljuset någonstans. Ja, och då kan man göra det tillsammans med de tecknade serierna och ta till sig dem. Eller vad säger du, Åsa? Ja, nej, men jag håller med. Och den som blev den seriebok som kanske har blivit mest det privata politiskt är väl 7:e våningen som jag gjorde för vad blir det, 20 år sedan eller någonting. Som handlade om ett misshandelsförhållande. Och det blev ju alltså det är ju så här, det är ju en självbiografisk berättelse bla bla, men den blev ju väldigt så här, den användes politiskt också liksom, och berätta om ett samhällsproblem så där. Jag gör mina berättelser och sen får andra ta det här liksom politiska, och jag har absolut inget emot att mina berättelser används liksom för att berätta ett samhällsproblem till exempel. Men jag känner själv att jag inte kan gå in i debatter och sådär, men jag kan tycka om att även andra, deras ryggar till exempel, att det används men att det kan användas som verktyg. Eller hur? Som psykologer ger det till sina patienter och sådär. Alltså att det här kan du läsa och känna igen det i eller sånt där. Så det tycker jag är jättefint. Att ens verk kan användas som verktyg. Och de finns ju kvar där. Det är väldigt fint. För det där med också, jag har ju jobbat en del med BUP. De har också velat få hjälp med hur kan vi rehabilitera barn genom bilder. Och just det här med berättandet är ju jättefint verktyg att kunna då hjälpa barn som kanske har upplevt någonting obehagligt. Jag kände sådär att jag gjorde väldigt mycket nytta där när jag jobbade med dem. Så att jag tänkte liksom att det är helt fantastiskt att man genom berättandet kan liksom, som du också är inne på nu, Åsa, det här med berättandet om det här med misshandel och att man kan liksom läka sår som finns. För ibland så känner man sig när man sitter och jobbar, säkert du också, Åsa, jag vet inte var du sitter och jobbar, men man känner sig väldigt ensam och så tänker man att vem gör jag de här bilderna? Men sen plötsligt när det dyker upp sådana saker att det här har hjälpt mig, för att jag fick ju ett samtal ifrån en mamma vars son hade legat i koma väldigt länge i Göteborg först, och sen hamnade han ute i Sunderbyn utanför Luleå. Och sen när han hade vaknat då hade han sagt: mamma, den där bilden som hänger där, den har jag tittat på väldigt länge. Och jag känner att jag har kommit hem. Och jag känner att den där bilden har gett mig så mycket tankar. Jag är ute och åker ute i naturen. Och han hade blivit helad på grund av att han hade tittat på den här bilden. Och känner man, ja men då har jag i alla fall uppnått något. Det har kunnat hjälpa någon på traven. Det är jättefint. Och jag är säker på att du har sådana historier också att berätta, Åsa, eller hur? Jo, det är ju väldigt, man blir ju väldigt rörd alltså. När man får sådana berättelser.
Jag önskar att vi kunde fortsätta att prata jättelänge till, men tiden är nådd här nu. Så att, tack så jättemycket Åsa Schagerström och Britta Marakat Labba. Tack. Tack själv.